Hej hej, nu är vi här I Coober Pedi I mitten I Australien I Outback på motellet The Underground Motel här I Coober Pedi. Ett ställe där utomhus är för varmt för att bo, så därför bor vi nu I ett berg I The Underground Motel. Här som vi ser är en väldigt mysig miljö med fina rum och fina sängar. Värden är väldigt trevlig och snäll och de som jobbar här pratar franska också, vilket är coolt. För barnen så finns det en liten lekplats här utanför och en fin sittplats med en hänggunga. De har också en barbecueplats här I närheten. Det är väl 10 minuters promenad till staden här I Coober Pedi. Jo, just det. The Ground Hotel är det första motellet I The Coober Pedi och det byggdes 1984, så det är väldigt gammalt och allting här, det känns som man lever I en mysig grotta med fina rum och fint inrätt.